Nej, nej, han följer med. Kan du ut då? Ja. Klirr. Vänta, jag ska... Ja, det är för sent. Aha. Om jag lyckas tajma det rätt nu så såg vi nyss ett kort litet montage som intro på den här videon. Och jag måste säga, jag är väldigt nöjd med resultatet. Finishen som vi fick nu på det här är definitivt lite mer OEM plus stuk jämfört med vad Hammerlax-effekten var. Så det var definitivt värt att göra. Sen såg ni även jag spolade av sidan lite grann här, bara som sagt. Jo, jag spolade av sidan lite grann där bara för att snygga till det, och så tog vi bort knacksensorer, behövs inte längre, finns inte ens möjlighet för det i den versionen utan max jag tänker köra oavsett om jag vill eller inte. Alltså de gamla vevaxlägesgivarna och grejer. Det finns bara en liten sak som vi behöver göra nu, och det är att ta ut bak här för kabeln. Så att vi inte skrotar den här givaren på en gång så fort vi står på starten. Och jag har ju en lamell på väg hem. Nu handlar vi helg innan den dök upp. Så att det är väl, den är väl ett par dagar bort. Men så länge vi förbereder för den här kabeln. Då är så fort lamellen dyker upp. Då kan vi bara stoppa tillbaka till bilen igen. Så efter det då vet jag inte riktigt hur långt vi tar oss i den här videon. Och vad vi ska göra faktiskt. Jag har inte riktigt funderat så långt. Så vi får se vad som händer. Jag är lite upp i luften just nu, men vi börjar med att sätta tillbaka motorn i alla fall. Jag tog ut så mycket jag vågade ur blocket. Och sen då en liten skvätt till. Och sen då precis här i hörnet där kabeln går ut. Där gav vi han som fan bara, och sen då fick vi slotta lite grann i startmotorhuset, jag måste säga också. Så att kommer kabeln ut här bakom. Blev ganska bra faktiskt. Och sen då jag klätt lite silikon här bakom kabeln också så att det inte ska vara så strävt fan. Gör förmodligen ingenting, men det kändes bättre i alla fall. Sen glömde jag nämna det förra gången, men pluggen till fördelaren.
Egentligen ingen plugg till fördelaren. Det här är fördelaren, det är bara det att jag kapade av honom och sen la jag igen hålet och sen tryckte jag tillbaka han. Fan, vet du vad jag precis insåg nu när jag står här? Nu måste vi testa. Vi kan ha problems. Så det här är fäste för gasvajern. Och jag ser nu att... Jajamän. Vi kommer inte kunna ha givan där för den sticker ut rakt i vägen för gasvajen ska sitta. Men hur fan fick spridan plats då som satt där innan? Ja. Okej, det kan hända att vi kommer att behöva flytta den där givaren. Men ja, vi får se. Wow! Nu får du med tätningslys och klipps. Tänker jag lossa som jag tänker på momentet då det här. Nej. Var du inte knacken? Vi har en koppling, eller en lamell rättare sagt. Lite snabbt innan vi ploppade dit den. Sexpuck, fjädrad, från Kolracing. Två anledningar varför jag valde just den här. Nummer ett, Kol verkar vara de enda som faktiskt har fjädrade sexpuck till den här axeln. Vilket är, jag vill definitivt ha en fjädrad, för det här är som sagt 100% gatbil. Och ni som har kört ofjädrade lameller förut vet hur de lever om när de far och fladdrar omkring där inne. Och den huvudbryn orkar jag inte dras med i den här bilen, så att definitivt fjädrad. Anledning nummer två är att tjockleken är faktiskt så nära original så att jag behöver inga skims eller någonting. Alla andra sintar verkar vara lite tunnare, men Kols verkar vara ganska tjock. Vilket som sagt i det här fallet passar perfekt istället. Så därför blev det som det blev med den. Fortfarande original tryckplattan. Vi behöver inte gå över bord där med några herrejösses grejer. Som sagt, 100% gatbil. Och vi måste påminna oss än en gång att vi jagar inte effekt med det här bygget. Så originaltryckplattan kommer säkert duga gott och väl. Om vi tar lite snabba siffror just nu. Fläktjävel. Originalkopplingen som satt där, den som jag skruvar lös nu, den var begagnad redan när jag skruvade dit den förra gången, vilket var för typ 6-7 år sedan. Och som sagt, jag bänkade den här på 200 hjul för 3-4 år sedan eller sådär vid det här laget. Den har inte haft några problem alls överhuvudtaget med det. Så att vi vet att vi har åtminstone 200 hjul plus lite headroom på det så att säga. Självklart vet jag att det inte är hästkrafterna som spelar någon roll, men vi 200 är en lättare siffra att räkna ifrån och vi behöver bara vara in the ballpark så att säga. Vad säger de att en Sinter lägger till 20-25% eller något sådär? Så 25% på 200 är 50. Så 250 hjul har vi mer eller mindre garanterat inga problem bara utav lamellen. Om jag förväntar mig ungefär 50 extra häst i bästa fall. Och så har vi nu en koppling som är späckad för ganska precis 50 extra häst med den här tryckplattan. Så att det är ju nästan som att någon har tänkt till och räknat på det här. Och som sagt, jag varken planerar eller förväntar mig att ta mig något mycket längre än 250 ändå. Sen efter det, vi måste komma ihåg att resten av bilen fortfarande är helt original. Jag menar, bör vi så här. Den hade 130 original. Dubblar vi effekten? Ja, vi har redan dubbla effekten. Vi har fortfarande originallådan, originalaxlar och liksom original allt annat. Och på en framhjulsdriven. Så att jag menar... We'll be right back.
Mjahopp. Så det där var ju kortvarigt. Faktum är att jag kom så långt så att jag hade motorn och allting bultat i bilen, hade skruvat fast lådan, liksom vi var redo och lämnade det bakom oss. Sen blev julhelgen och grejer och jag kunde inte sluta tänka på svänghjulet och hur nära det var den där jäkla kabeln. Jag kommer inte ihåg om jag visar er, men det var tojt. Jag bokstavligt talat vaknade utav att jag drömde om det där svänghjulet i mellandagarna och insåg att det var bara riva ut allting igen och se till att jag inte har mardrömmar om svänghjul. Så problemet är ju det att på baksidan svänghjulet, då ser ni bakom startkransen, jag hoppas ni ser, jag kommer lite närmare. Bakom startkransen så är den här läppen här. Helt enkelt förstår jag inte hur det är tänkt att den här givan ska funka egentligen. Jag vet inte om AN-motorerna har ett annat svänghjul som är plattare på baksidan. Eller om det är tänkt att man ska köra något speciellt svänghjul när man har den där givan. För det här svänghjulet är från en 7A, så en 20-ventils sug. Och det ser mer eller mindre exakt likadant ut som det här svänghjulet som jag har. Som är original till den här bilen, vilken är, som sagt, det var en 10-ventils sug. Den är nästan exakt likadan. Den här läppen på baksidan är formad lite annorlunda, som hade gjort att den skulle kunna ha funkat bättre faktiskt. Och hade jag kunnat bulta dit bara det här som det var, så då hade jag nog faktiskt kunnat levt och kört på det. Och anledningen till varför jag fortfarande inte har bultat dit det är för att 10-ventilerna använder en 228 mm koppling och mitt svänghjul nu och allting som jag har köpt är en 240 mm koppling. Problemet dock är att den har nött in lite av ett spår, originalkopplingen, så att det finns lite av en man skulle behövt planat av ytan på det gamla svänghjulet om man skulle vilja använda det. Och då tänkte jag att om jag liks måste jag lämna väg och svarva av svänghjulet, då kan jag lika gärna använda 240 mm svänghjul, det som satt där. Men så svarvar vi av den här läppen på baksidan istället. Och som sagt, jag misstänker att det är gjort att läppen finns utav någon typ av balanseringssyfte. Så jag är inte 100% bekväm med att svarva av saker som är gjort ur balanseringssyfte. Men först och främst så handlar det om så extremt lite. Det är 2 mm, 3 kanske om jag känner mig modig den dagen. Sen är det även över hela runda ytan, inte liksom bara på ett ställe. Så att jag tänker ju inte ta bort material, lika mycket material hela vägen runt om liksom. Så att det borde ju, tycker jag i alla fall, balansera ut sig själv så sätt. Sen har vi även dessutom faktum att tryckplattan och grejer som bultas på andra sidan förmodligen är, jag menar, det kan inte bli, i så fall ska du balansera den biten också med alltihopa. Och det var det definitivt inte. Och har vi allt det i åtanke, då känner jag att 2 mm på baksidan här är inte en big deal. Hallå igen, nu är vi äntligen här. Eller jag säger det. För en del var det väl några sekunder, men för min del har det varit typ 3 veckor eller någonting. Jag vet att en del av er har frågat vart videorna är och grejer. Och när det kommer ut då förstår ni varför. Jag lämnade iväg svänghjulet och grejer, det var vi i mellandagarna. Men som sagt, mellandagarna, det hände ingenting under den perioden, så att blev ingenting gjort. Och sen när jag väl fick tillbaka svänghjulet så hade jag så mycket jobb så jag hade inte tid att riktigt skruva. Men nu väl, svänghjulet är tillbaka. Det blev 3 mm i slutändan som jag tog av. Som sagt, det spelar ingen roll. Men jag är mycket mer bekväm med avståndet vi har till den där kabeln nu i alla fall, så att nu känns det som att den inte tänker stryka med på en gång i alla fall. Så att jag önskar jag kunde visa er hur nära det var innan och efter, men det går inte att få in en kamera där, så bara lita på mig. Så nu är det dags äntligen kanske att faktiskt avsluta den här videon med att trycka tillbaka in i bilen och sen
Och sen som sagt, jag vet fortfarande inte, trots att det är 3 veckor efteråt, så vet jag fortfarande inte vad nästa steg är efter vi har fått tillbaka motorn i bilen, men vi börjar väl någonstans. Så, äntligen tillbaka. Såg säkert jävligt smidigt ut på videon för att jag klippte det på ett bra ställe. Verkligheten inte riktigt lika smidig. Jag har skruvat mer B-chassi än de flesta och liksförbannat så det är alltid någonting när man skruvar de här. Så att, men sånt livet med vag antar jag. Nu är skiten tillbaka. Och jag tror vi tar och avslutar den här videon här. Faktiskt. Jag vet inte riktigt hur lång den är, men det känns ändå som att det här är en ganska bra brytpunkt. Så nästa gång, då måste vi ha en plan för att gå framåt. Hittills, just nu finns det ingen. Men sak jag vet att vi behöver göra, soppaslangar finns inte. Och faktum är att nu när jag står och kollar på det, så skulle jag ha fixat dem in i alla dit motorn, för nu är det en motor i vägen för rörerna jag måste modifiera, så att det var ju perfekt. Men vi ska göra soppaslangar, vi ska göra ett fäste för alla... spolar. Så jag tror att nästa video då fokuserar vi på att förbereda för en teststart antar jag. Så bränsle. Den här plattan för spolarna, för de här, de sticker upp så långt och jag är ärligt talat orolig över att vara här och sen bara råka bryta av någon, så att helst inte. Och sen som sagt ett avgassystem med avgassystem så vi får dit en bredbandslanda någonstans. Och sen då tror jag vi inte behöver någonting annat för att provstarta bara. Jag kan inte komma på något viktigt i alla fall, men vi märker det kanske efter vägen. Så vi fokuserar väl på det då i nästa video. Och sen videon efter den då blir det väl lite kabeldragning och en provstart. Efter det då får vi se. Vi kan göra lite olika saker efter det. Så att, men ja, det går väl. Ja, det går väl. Som förväntat ungefär. Trögt, men framåt. Jag vet att den här videon drog ut lite grann på tiden för att, ja, som sagt, svänghjul och motor in och ut 13 gånger och så vidare och så vidare. Men nu är vi igång igen. Så jag far hem och redigerar den här videon nu, så syns vi väl i helgen antar jag.